Hej, välkommen till min kanal och en ny unboxing-video. Jag tänkte prata om en del olika produkter som jag tagit slut på den senaste tiden. Det är väldigt mycket hudvård, lite olika kategorier och även smink den här gången. Så om du är nyfiken på att höra om produkter som jag verkligen har njutit av att använda som har passat riktigt bra för min hud, så får du jättegärna fortsätta att se. Och vi kan prata lite grann om dem i den ordningen som jag använt dem. Så till exempel så har vi Dermacutic och deras Oxybiome Cleansing Micellar Water. Ni kan ha sett den här på min kanal tidigare. Jag har gått igenom flera flaskor av den här. Jag har påfyllning för att jag tycker att den är riktigt, riktigt bra. Den är liksom väldigt, väldigt mild och skonsam. Jag som har känsliga ögon kan använda den här för att ta bort mitt ögonsmink. Och den är fortfarande effektiv. Den gör verkligen sitt jobb. Den här innehåller också lite mikrobiotika, zink och niacinamid. Så den ska vara superbra. Även om man har lite aknebenägen hud och man tycker om att använda micellarvatten i ansiktet. Men den är i alla fall super, super fin och jag tycker att det är bra pris. Man får en väldigt stor mängd produkt. Det här är 400 ml. Det finns också en liksom travel size. Men det är i alla fall ett av de bästa micellarvattnen som jag har testat. Så jag har väldigt ofta en backup av den. Nästa rengöring kommer från Ida Varg och det är deras Ultra Hydration Aqua Boost Cleansing Gel. Som innehåller aloe vera, fyra olika sorters hyaluronsyra och glycerin. Så det här är en otroligt skonsam och återfuktande andra rengöring. Så den här använder jag efter att jag har använt en oljerengöring. Så tar jag den här för att verkligen få bort smink och smuts, solskydd, allting på djupet. Men den här gör inte huden torr och stram, utan det känns fortfarande väldigt behagligt. Så ja, väldigt, väldigt fin, som sagt, om du har torr eller känslig hud. Den här är väldigt så här, tunn i konsistensen. Jag tror faktiskt att den här passar även om du har lite mer aknebenägen hud. Men i alla fall för dig som... ja, du känner återfuktet, du tycker kanske inte om den här extremt torra, rena känslan. Då är den toppen. Och i ganska bra pris också. Och sen så, efter min rengöring så tycker jag om att gå in med Clinisuit och deras Skin Purifier. Det här är en produkt som ska göra allt möjligt. Det står att den verkligen ska rengöra, lugna, balansera. Den ska göra huden lugn och fin. Bianca Ingrosso svär den här produkten. Hon tycker att det är en av de absolut bästa produkterna som hon har testat. Jag har faktiskt gått igenom, eller jag har två stycken till. Så jag har en andra produkt som snart har tagit slut och en tredje som är helt ny. Och jag tycker att den här är väldigt fin. Är det bästa jag har testat? Nej, det tycker jag väl kanske inte. Alltså det som är fint med den här är att den passar alla hudtyper. Många som har problem med akne tycker verkligen att den lugnar inflammationer i huden. Så den är väldigt fin så sett. Jag använder den här mest om jag typ har gjort en ansiktsbehandling eller känner att min hud är lite så här extra känslig. Då är den här superfin för att verkligen så här, lugna ner huden, dämpa de här rodnaderna och irritationerna. Så att, ja, den är väldigt fin. Det är liksom en mistfunktion. Det kommer en så här sprayflaska. Så att den är bra, absolut. Men kanske inte det bästa jag testat. Inte så extremt liksom. Sen så har vi också ett serum som jag har använt flera gånger och som vi har hemma igen. Och det här är Jorgobé, hur det uttalas. Och det är alltså niacinamidserum. Så det är ett barriärstärkande serum som reducerar solka på porerna, motverkar inflammationer, lugnande, jättefint. Passar med alla andra mina hudvårdsprodukter och smink, det är liksom ingenting som rullar upp. Och niacinamid är en ingrediens som jag använder dagligen. Alltid i min rutin och jag vill alltid ha det. Och det här är ett av de bättre serumen med niacinamid tycker jag. Det står att den här har 5% niacinamid och en del påstår att 4% är den optimala mängden eller procenten. Men det beror helt på också vad man har för andra ingredienser, liksom kombinationen och hur man har satt ihop de här. Men den är i alla fall jättefin. Sen så har vi från Mantle så har vi deras The Rebound Serum. Som bland annat innehåller peptider, CBD och hyaluronsyra. Och det här är en av de bästa produkterna på Mantle tycker jag för min hud. Den ger massa fukt och lyster och också så här lugnande. Men den är ganska dyr så återigen så tycker jag kanske att det finns bättre serum till en bättre prislapp. Och därför är jag osäker på om jag skulle köpa den här igen. Men absolut ett bra serum som jag har tyckt om att använda. Sen så har vi märket Transderma och deras Vitamin C Serum. Super trevligt, effektivt. Vitamin C som jobbar på pigmentfläckar, det är liksom en jämn och fin hudyta. Det är super fint ihop med solskydd, det boostar solskyddet med antioxidanterna som är i, massa lyster. Det här är väl olja tror jag, fast ganska så här, en olja som liksom sjunker lätt in. Men jag tycker i alla fall att den är väldigt, väldigt fin. Precis, man ska applicera den här ansiktet, så kan man vänta 5 minuter innan man fortsätter med sitt solskydd eller nästa produkt då. Och
ja, men den här är superbra. Det här är den andra flaskan och det säger ändå en hel del. Så jag tycker att det här är ett av de vitamin C-serum som faktiskt gör störst skillnad på min hud. En del är bara lite, du vet, tillfällig fukt och lyster, men det här gör faktiskt skillnad i hudtonen, att den ser jämn och finare ut på sikt också. Så superbra. Sen så har vi SkinCeuticals och deras Phyto A Plus Brightening Treatment som bland annat innehåller 3% azelaic acid. Det här är ett serum som också är väldigt så här lugnande, passar även rosacea, riktigt så här känsliga hudtyper. Azelaic acid är också väldigt bra om man har problem med, ja, med akne, så också så här lugnare. Och det här ska jag också ge en del lyster, jobba på att förfina texturen i huden. Och den är väldigt fin. Jag som har en torr hud, jag kan ha den här under ett solskydd, det funkar. Men jag vill helst ha lite rikare kräm på vintern. Så det här är en, ja, men det är liksom en väldigt lätt kräm, det är en gel-textur. Så den passar mig bäst på sommaren faktiskt. Och ja, men den är fin, passar mig som att vara lite rådare på kinderna. Men är väl kanske främst anpassad en lite oljig och aknebenägen hud. Sen så har vi från märket Dr. Belter, så har vi deras Hydro Protective Cream i Sensibel-serien. Så det här är serien som är för känslig hud. Typiskt det som jag använder. Jag tycker om att använda riktigt skonsamma, milda produkter. Och jag vill inte irritera min hud, utan jag vill stärka hudbarriären. Och då är den här superfin. Kommer en pump, jättesmidig förpackning. Behöver inte liksom gå ner med några fingrar eller någon spatel eller så. Utan det är bara att pumpa upp produkt. Och ja, men den här känns verkligen återfuktande och lugnande. Den gör det den ska göra. Ja, inte så mycket mer. Jag tror inte att den här har någon parfym. Den känns i alla fall väldigt sådär, ni vet, naturlig på något sätt. Det känns som att den har de ingredienser som behövs för att göra ett bra jobb och ingenting mer, ingenting onödigt liksom. Så jättebra. Reserol, svenska märket, här är deras Overnight Moisture Mask. Den har vunnit flera priser, jag har pratat om den ganska många gånger. Jag tycker att den är jättefin. Det här är också så här en kräm som innehåller, jag tror att det är pro- och postbiotika. Ska vi se. Ja, hexapeptider, cheasmör och vitaminer. Ja, jag har fan med att alla deras produkter innehåller pre- och postbiotika, men det gör de kanske inte, jag kan ha fel. Men hela deras sortiment i alla fall, otroligt skonsamt återigen. Och allting handlar om att stärka barriären och återfukta på djupet. Och då är den här verkligen toppen. Sen så kan vi gå vidare till ögonkräm, Ilea Beauty och deras Bright Start Activated Eye Cream. Det här är en ögonkräm som ljusar upp området under ögonen. Jag vet inte hur pass effektiv den är på sikt. Tillfälligt så har den lite så här highlighter-effekt, till exempel så här pärlemor, skimmer. Så att den är ju väldigt fin under smink, det tycker jag. Men återigen, jag vet inte om den är tillräckligt bra för sitt pris. Jättefin, absolut. Jag tyckte om att använda den, men det är mer att jag inte vet om jag kommer köpa den igen. Så kan vi fortsätta med La Roche-Posay och deras Tolerain och Rosaleac RAR SPF 30. Det här är i alla fall en återfuktande ansiktskräm med SPF 30. Anpassad en lite känslig hud. Och den här är super trevlig. Alltså känns som en lätt men återfuktande ansiktskräm där sjunker in på nolltid. Så behaglig, jättefin under precis allt smink. Skulle väl inte använda den här som ett solskydd. Det här räknas inte som ett solskydd, då hade det stått det på. Utan det här är alltså en kräm med SPF. Och den är jättefin att använda på så här vinterhalvåret eller om man är mycket inne och sånt där. Men dagen när det är stark sol, jag ska vara ute hela dagen, då går jag in med ett vanligt solskydd. Och så använder den här som sagt mer, ja, men som nu den här tiden på året, då är den superfin verkligen. Sen har jag från märket Sunsui, så är deras Daily Vitamins Kokos Self-Tanning Fluid. Så det här är en brun utan sol gel och man kan blanda den här med sin ansiktskräm. Det vet jag flera som gör. Jag gör inte det, jag tar den bara som den är och applicerar i ansiktet. Och jag tycker att den ger en jättejämn och fin naturlig solskyddsfärg. Väldigt såhär, men fin brun färg, inte orange, inte grön. Den blir lite fläckig fast den gör verkligen så här kladdar. Så att den här är väldigt, väldigt fin. Man kan ju använda den flera dagar i rad för att bygga upp en fin intensitet, en brunfärg som man önskar. Men det blir liksom, det blir inte för mycket, det blir inte heller för lite så att det inte alls syns. Och just det att man inte behöver vara överdrivet försiktig, jag behöver inte hålla på att pila ansiktet och sånt, utan det är bara kladda på så blir det jättefint resultat. Så ser man lite fräschare ut dagen efter. Två produkter kvar, vi har Kaja och deras Bye Bye Sleepy Eye Patches. Återfuktande eye patches som liksom ska plumpa huden och få
än att se piggare ut. Och de här är väldigt sköna. Jag tycker att de sitter ganska bra på. Det är inte de iPads som glider absolut mest, men inte de som sitter bäst heller. De är lite så här mitt emellan. Och de känns fina. Just hyaluronsyran plumpar liksom upp om man har så här torra linjer under ögonen. Annars vet jag inte om den verkligen liksom tar bort påsen under ögonen. Det tycker jag kanske inte, men känns svalkande, härlig och mjukgörande. Och är väldigt fin, ja, men innan man ska gå in med smink och så. Och dagens sminkprodukt, det är Smashbox och deras Photo Finish Primerizer. Den här ser inte ens ut så här längre. Den har nu en tub. Det här är den gamla förpackningen. Som när jag visste att de skulle sluta producera den här. Det var liksom, det var en period de inte ens sa som skulle hända, om den här skulle komma tillbaka eller inte. Innan reformuleringen, för att de har omformulerat den så som jag har förstått det. Då passade jag i alla fall på att köpa upp några sådana här och ha på lager. Så jag har också en liten sån här. Det här i alla fall, originalformulan var liksom den absolut bästa återfuktande primern. För den var så lätt, lite såhär gelkonsistens, vattenkonsistens. Gjorde alltid att basen uppe på blev fin. Man slapp liksom vara orolig för torra partier på vintern eller sådär. Eller man har lite torr hud generellt. Och det var inte heller så att sminket uppe på gled runt. Utan den var liksom lagom återfuktande. Så att den här var verkligen super bra. Och jag kommer nog testa den nya versionen. Ja, jag har använt upp några andra primers helt enkelt, men den här var super fin och jag har använt den så mycket. Jag har till och med sparat och snålat lite eftersom att den omformulerades, så vill jag liksom inte riktigt göra mig av med den, men super fin verkligen. Och det var alla empties för den här gången. Jag har många fler produkter på väg som jag håller på att ta slut på i lite blandade kategorier. Jag hoppas att du har tyckt om den här videon, och om du har gjort det så får du jättegärna kommentera det här. Det är alltid kul att veta vilken typ av video som ni tycker är roliga att se på och vad jag ska göra framöver och så. Och så hoppas jag att du får en superfin dag precis som vanligt och att vi ses snart igen. Hejdå!